Ekonomiprogrammet är ett brett program där du får stora kunskaper inom samhällsekonomi, företagsekonomi, marknadsföring, juridik, ledarskap, organisationsteori. På vårt ekonomiprogram på Prosivitas har vi ett starkt fokus på ett verklighetsanknutet entreprenörskap och på varje individs personliga utveckling. Det handlar väldigt mycket om att lära genom att göra på riktigt. Verklighetsanknytningen handlar om att vi har sedan skolan startade en stark koppling till det lokala näringslivet. Ett brett nätverk och stora möjligheter att få bjuda hit människor som har kunskaper inom företagsvärlden och erfarenheter från exempelvis ledarskap som kan ge våra elever de bästa insikterna och möjligheterna i att själva utvecklas och i den resa som de själva genomgår. Du utvecklas alltså enormt mycket genom att få göra allt det här på riktigt. Att få omsätta allt det där som böcker, föreläsare och lärare pratar om i praktiken. Vi satsar väldigt mycket på det här perspektivet att få driva ett eget företag, och vi schemalägger till exempel i årskurs 2 en hel dag i veckan åt detta arbete. Vi har också en i personalen som coachar de olika företagen och företagarna genom den här processen. När man går ut från vårt ekonomiprogram har man fått driva ett eller till och med två egna företag på riktigt. Och det är en enorm resa man gör där. Det handlar ju om att tillsammans med klasskamrater förverkliga en affärsidé som man har plockat fram och ge sig ut på den befintliga marknaden och konkurrera.